Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag öppnar jag den här. Det är en helt ny kalender för mig och det är Baileys och Harding. Och den här har jag köpt på Lyko. Det är en luxury bath och body treats. Och den är som sagt helt ny för mig, men den är väldigt, väldigt, väldigt fin alltså. Jag har ju... alltså vad ska man säga, öppnat en hel del badkalendrar eller kroppskalendrar med mycket badfokus och så. Men jag har aldrig öppnat den här, jag har aldrig sett den innan, jag vet inte vad märket är för någonting. Men jag är ändå väldigt taggad, jag har som sagt köpt den här på Lyko, jag lämnar en reklamlänk nedanför. Den var inte superdyr, den var inte heller superbillig utan någonstans i mitten. Så att jag är taggad på att se vad innehållet i den här är. Så låt oss hoppa in och öppna den här helt enkelt och se vad vi tycker om den. Sen vill jag också säga det att glöm inte bort jättegärna att prenumerera. Jag kommer öppna vansinniga mängder skönhetsadventskalendrar. Jag har redan öppnat en hög. Det kommer komma typ 100 till. Väldigt, väldigt många alltså. Men nu kör vi alltså den här kalendern. Jag tror att jag behöver något typ av verktyg. Jag brukar använda en pincett. Fast det här är faktiskt min favorit. Nu ska vi se. Den är lite sturdier. Så låt oss hoppa in. Jag har en liten hund här bredvid mig idag. Vill du vara med idag, Ali? Ja, hej. Harlisen är ju mitt största fan och han får vara med om han vill vara med. Låt oss öppna lucka nummer 1 i den här adventskalendern då. Och nej, det här är såna här svåra luckor. Låt oss se, det första som är i den här adventskalendern är Bath Soak Crystals med jojoba, vanilla och almond oil. Och okej, det är alltså som små kristaller, typ badsalt. Som luktar jättegott. Gud vad spännande. Tidigare så har ju badkalendrar inte varit en personlig favorit för att vi har ju inte haft badkar. Men sen vi flyttade i våras så har vi ju badkar numera. Vi säger du Harley. Harley älskar ju inte att bada så att I don't know if this gonna be a fun one for him. But that's fine. Får jag stoppa ner dig på marken nu? Du är lite i vägen min älskling. Va? Kan du vara på bollen? Du har en boll där på golvet som du kan leka med. Ni får säkert höra Harley i bak... vad heter det? I bakgrunden i den här videon. Lucka nummer 2 alltså. Oj oj. Där ramlade ut en Wild Fig och Pomegranate Fragranced Body Wash. Den är plomberad. Men jag kommer nog att behålla mycket ur den här kalendern. Mm. Gud, den luktar jättegott. Wild Fig och Pomegranate alltså. Spännande. Jag hoppas att det är mycket badbomber och sånt i den. För att vi badar ju väldigt mycket i det här hushållet efter att vi skaffade badkar då. Trean har vi här uppe. Den är väldigt, väldigt fin och det känns som att själva kalendern i sig har ganska bra kvalitet. En del sådana här kalendrar som är lite okända, de har väldigt taskig kvalitet i pappen liksom. Så de är svåra att öppna och så, men den här har rejäla luckor. Det här är jojoba, vanilla och almond oil moisturizing body lotion. Mm. Gud, luktar som en väldigt, väldigt frisk och nötig vanilj. I like that. Så vi har fått lite badgrej, body wash och body lotion. Lucka nummer 3. Jag ser inte dig. Det är lite jobbigt när det är både siffror och bokstäver. 5, 7. Men gud, vad är 3? 6, 4. Nej, men det var ju 3. Vi ska ju för fan ha 4. Herregud. Det går ju bra nu hörni. Här nere i hörnet har vi nummer 4. Där har vi Wild Fig och White Fig och Pomegranate Hand Cream. Mm. Luktar jättesött och gott också. Ganska bra storlek. Det här är ändå en 30 ml handkräm. Det är väl ändå käckt. Som sagt, det var inte en jättedyr kalender. Så jag förväntar mig inte världens innehåll. Och eftersom märket är helt nytt för mig så har jag inte heller så jättemycket att säga om innehållet. Mer än om det liksom varierat roligt och så. Sedan har vi Luxury Shower Cream också med den här jojoba, vanilj och almond oil. Åh, gud, den här luktade jättegott. Jag ska öppna plomberingen och lukta lite mer. Jag älskar ju alla duschgrejer alltså. Herregud vad gott den luktar. Okej, very nice. Det här är ju mer av en shower cream. Den förra var ju en shower eller body wash. Det är väl att den är lite krämigare helt enkelt. 5 var det. 6 har jag här borta på hörnet. 6. Oj, oj. Där har vi Bath Bubbles. Wild Fig och Pomegranate. Jag älskar ju badskum. Luktar också jättegott. Gud, jag älskar sån här söta dofter. Wild Fig är ju ofta en sån ingrediens som är väldigt söt. Eller alltså en doftgrej som är väldigt söt. Så det var gullig. Ett litet badskum.
7 har vi här. Där har vi återigen jojoba, vanilla och almond oil refreshing shower gel. Väldigt ren ska jag vara den här hösten. Det är väl bra. Åh, fy fan vad gott. Jag behöver inte säga det mer om den här vaniljdoften. Den luktar fantastiskt gott. Roligt tycker jag. Nu ska vi se här. 7 var det. 8 har vi här nere i hörnet. I lucka nummer 8. Oj, oj. Så är det någonting i flaska igen. Shower gel kanske då. Väldigt gott ska vi lukta i år. Fragrance shower cream. Också i den här wild fig och pomme. Pomme. Okej. Det här är då alltså, den ena är body wash och den andra shower cream. Jag kan inte säga vad skillnaden på de här är eftersom märket är nytt för mig. Ganska små storlekar. Jag hoppas att det kommer lite badbomber. Det här är ju ändå en bathkalender. Jag hoppas ändå att det kommer lite mer såna. 9 har vi här uppe. Nu ska vi se. Där har vi body wash i den här vanilla grejen. Vi har ju fått shower creamen då innan. Inte så stor variant. Jag kommer lukta väldigt gott hela hösten med duschgrejerna, hörni. Helt klart. Men alltså, det är väl ändå nice, tänker jag. Det är väl en kul gå bort present om inte annat. Sen har vi Wild Fig igen. Och det är foot lotion. Vad skillnaden på en body lotion och en foot lotion är, det vet inte. Jag kan inte svara på det. Men det är väl skillnad, antar jag. Jättefina förpackningar. Och det var ju två väldigt goda dofter. Men det hade varit kul med kanske lite mer variation, eller? Lucka nummer 11. Där har vi moisturizing hand cream i samma jojoba, vanilla och almond oil. Så vi har alltså body lotions, vi har foot lotions, vi har duschgelar, vi har massor. Och hittills så är det bara de här två dofterna. Så någonting säger mig väl att det kommer bara vara de här två dofterna. Men då kan vi hoppas att det kommer lite mer badgrejer, tycker jag. Lucka nummer 12, det var värst för den här. Jag bara, det är bra kvalitet. Alltså det är vettiga luckor, hela kalendern faller inte sönder för att man har öppnat den. Och det gillar jag. Sen har vi en till då, shower bubbles, eller bath bubbles. Wild fig och pomegranate igen. Vi har väl fått ungefär alla kategorier, tror jag, i de här två dofterna. Så vi får väl se vad de fortsätter som. 13 då, alltså ibland är det bra svårt att se vart de här är. 15, 24, 17, 23, 14, 13. Var det 13? Det var det ju, jag letar efter fel. Herregud. 13 har jag här uppe i samma igen, jojoba, vanilla och almond oil moisturizing foot lotion. Inte så kul variation, vad ska jag säga om den här? Alltså luktar ju dock fantastiskt gott på de här dofterna. But I don't know, nu letar jag efter 14 och den är här. Peace står det på den. Aj, aj. Oj, oj, nu åkte något på golvet. Så är det med det. Sen har vi fått i wild fig och pomegranate, deras fragrance shower cream. Har vi inte redan fått den här? Body wash. Shower cream. Okej, det här hatar jag. Är det någonting som jag har en pet peeve på adventskalendrar så är det när det är samma produkter i flera olika luckor. Jag tycker inte det är roligt. Man har liksom redan fått den. Då vill jag hellre ha en stor storlek. Jag slängde iväg den där. En stor storlek av någon av dem. Det blir liksom inte så spännande om man säger så. Lucka nummer 15. No surprise here. Chocka mig inte för mycket. Det här är moisturizing hand cream. Den här har vi också fått innan. Jojoba, vanilla och almond oil moisturizing hand cream. Och den har vi fått exakt i samma storlek, exakt i samma. Och det är väldigt tråkigt, tycker jag. Alltså väldigt tråkig. Jag förväntade mig ändå lite badbomber och sånt i den här, men det kommer väl inte. Det kommer bara vara samma produkter i de här. Makes me a little bit angry. 16. Där har vi fragrance body lotion igen. Ifrån Wild Fig och pomegranate. Foot lotion. Nu ska jag se. Hand cream. Okej, det var första av den varianten. Men det var ändå same, same. 17, 17, 18, 19, 20. 17 är här. Ska vi se. Där har vi fått shower creamen igen. Den har vi också haft innan.
i vanilla och almond oil. Jag kan säga det direkt nu, att vill ni ha massa så här, för de flaskorna är väldigt fina och så, vill ni kunna göra små kit och skänka bort eller lägga i julsocken och så, så är det bra. Men jag kan direkt säga att jag hade tyckt att det här var en väldigt tråkig kalender att ha om man hade den i december, eftersom det är samma grejer liksom. Det måste jag säga, verkligen. 18. Där har vi lite mer såna här soak crystals till badet. Och vi fick ju vaniljgrejen förut och nu är det wild fig, så det var ju ändå en ny grej. Jag hade förväntat mig och hoppas på fler badgrejer. Hur mycket jag kan säga det? 19 har vi nedanför. Big surprise. Refreshing body wash har vi ju då fått i den här redan. Vanilja, vanilj, jojoba, almond oil serien. I can't say that I am super excited. Alltså inte alls faktiskt. Den här kalendern, inte min favo alltså. I 20 så har vi bath bubbles. Jag kommer definitivt behålla skummen och det, för att vi badar så mycket, men inte så spännande. Idag är inspelande stund också, jag vet inte riktigt hur ni får de här kalendern, så kommer jag också öppna bubble tea adventskalender. Och det blir desto roligare, för den brukar vara varierad och mycket badbomber och så. Men jag måste säga att jag hade ju valt den utan att ens veta innehållet än den här. Och de kostar ungefär lika mycket. 21. Där har vi någonting mer som vi redan har. Whoop. Det är Wild Fig Body Wash. Det är den tredje av den. Exakt samma. Not super exciting alltså. Svårt att hålla modet öppet. 22 har vi här borta, vi har alltså tre luckor kvar. I den här så har vi bath och shower bubbles. Har vi också redan fått. Alltså gud, vad dålig i kalender. Jag blir jättearg. Jag kan inte ens, jag vill inte ens öppna klart den här. Jag fick inte en enda badbomb liksom. 23 har vi fått ytterligare en handkräm i Wild Fig och Pomegranate. Den har vi ju fått i alla fall en gång. Har vi kanske till och med fått en två. Jag skulle inte ens vara chockad. Innan. Var det 23 eller? Är det dags för 24 nu? Var är det? 23 ja. Då är det den sista nu då som är lucka nummer 24. Och till ingen surprise så är det bath soak crystals med jojoba, vanilja och almond oil. Okej, den här kalendern var skittråkig. Alltså jag kan inte ens låtsas att jag tyckte att den här var bra. Det irriterar mig jättemycket när vi får så här mycket av samma produkter. En del kalendrar har varit så här innan. Jag vet att Bioterm har fått mycket kritik för det. Och mycket andra har fått mycket kritik över att det kan vara samma produkter i flera luckor. Men den här var inte så rolig. Billig, men inte så rolig. Jag har ingenting mer att säga faktiskt. Det kommer finnas betydligt roligare kalender än den här. Med det sagt, den är väldigt fin. Och alltså alla de här flaskorna och så är ju väldigt fina. Men det blir ju lite, ja, jag behöver nog inte förklara mig mer än så. Vad tycker ni? Lämna en kommentar nedanför. Prenumerera för roligare kalendrar. Och sen så tycker jag att vi skiter i det här och syns i min nästa adventskalender.